Jag tror vi ska ta det här ritblocket som vi pratade om. Ska ni filma när jag ritar? Stora segelfartyg när jag var liten. Ni får dela upp. Det finns lite färgpennor och så den där svarta pennan. Och sen G-klav, det måste vi göra. Lite tackel och tåg. Himmel. Köp den, annars kör jag det. Live and direct på Trästocksfestivalen Skellefteå 2012. Perfekt.